Mångmobilen stänger av sig själv utan att göra ljud ifrån sig. Det är därför att det har blivit så mycket stopp och pausningar. Och jag vet att man ser bara mitt halva ansikte i hälften. Men det sista jag skulle säga var att jag har... Alltså när jag började redan snacka innan om att jag skulle öppna upp en blogg eller någonting om just det här och att det tystat ner så mycket i samhället och smutskastas. Men det är folk som har skrivit, det är vuxna som har skrivit, som har barn i missbruk. Det finns vuxna själva som har skrivit, som har missbruk och barn. Det är ungdomar som har skrivit, delvis som redan sitter på behandlingshem. Och som undrat hur de kan gå tillväga för att komma ur sitt missbruk. Jag har en mailadress som används enbart för att hjälpa eller läsa och snacka alla frågor. Jag tror själv att jag mår mycket bättre själv om jag hjälper andra. Och jag hoppas att jag kan hjälpa någon i alla fall. Alltså aldrig tidigt missbruk, det finns ju olika utlösningar. Det kan ju vara att du inte har någon självkänsla, det kan vara grupptrycket, du kanske känner dig hemma någonstans, du vill vara häftig, du kanske har varit med om något traumatiskt. Du kanske har haft en alltså, tråkig uppväxt, kanske har blivit våldtagen, kanske blir slagen hemma, blir nedtryckt av föräldrar och syskon, blir mobbad i skolan. Vad som helst, det finns ju liksom hur många anledningar som helst som kan utlösa ett missbruk, alkohol, droger, whatever. Jag har funderat på att göra någon video eller någonting istället för att skriva 5 biblar som ingen orkar läsa igenom ändå. Tänkte jag att det kanske når ut till någon i alla fall. Att någon tar sig tid och lyssnar istället. Jag vill inte påstå att jag liksom bär på världens tyngsta ryggsäck eller någonting. Det är absolut inte det jag vill alltså påstå. Men jag har fått med om saker, jag har fått se saker. Jag har varit med om grejer som jag inte ens önskar min nästa fiende. Jag kommer prata lite om min kamp med missbruket. Psykisk ohälsa, självhat, olika diagnoser. Behandlingshem. Alltså livet på olika institutioner. Jag har sett mycket olika dokumentärer. TV-nyheter. Jag pratar av egen erfarenhet. Alltså min generation, när vi, eller alltså jag, vi började väl när vi var 13-14 år med droger eller alkohol, alltså så här. Men nu efter tiden ser det inte likadant ut, utan nu får man höra missbrukare som ska försörja sitt eget missbruk genom att sälja droger till 10-åringar. Det är ju bortom alla jävla gränser. Då börjar man ju liksom undra hur ser det då ut om 10 år. Hur gammal är man när man testar sin första drog? När man är liten, man kan ju inte säga nej. Det är grupptryck och det är... Om dina kompisar kan hålla på och säga jag vill ha, nej. Nej, jag vill inte ha. Det är inte många som är tillräckligt starka att kunna säga det. Det är när man är liten, de kretsarna du börjar umgås i när du är tidigare tonåren, det är den människan. Alltså inte den människan det kommer att bli, men alltså den människan du eventuellt kommer att formas till. Alltså i vissa familjer så finns det ju redan missbruk. Alltså det finns tillgängligt. Du kanske har föräldrar som missbrukar, syskon som missbrukar. Andra familjer har liksom aldrig varit med något liknande. De vet absolut inte hur de ska tackla problemet. De känner sig hjälplösa och de klandrar sig själva. Alltså det finns ju även, jag har även haft kompisar från fina familjer med jättebra uppväxter som bara har hamnat i fel kretsar, helt enkelt. Jag själv började ju liksom till exempel röka cannabis för jag var ens beroende av cigaretter. Jag började dricka alkohol väldigt tidigt också. Jag som person har alltid dragits till äldre. Jag har alltid mot äldre människor så att jag hamnade i fel kretsar väldigt snabbt och tidigt. Men jag blev beroende av olika substanser. Det var mycket alkohol och det var ju hasch och det var
olika tabletter som fanns tillgängligt, alltså innan jag kom in på mitt tunga missbruk. Det var, alltså jag klarade knappt av att gå i skolan. Det var det sista halvåret i högstadiet som jag fick kämpa så, alltså röven av mig för att få mina sista betyg så att jag skulle komma in på en linje överhuvudtaget. Men trots mina låga betyg så kom jag faktiskt in på en linje, men jag gick bara där i 3 veckor för att jag tyckte det var mycket roligare och alltså var ute och droga istället, tyvärr. Alltså jag var väldigt destruktiv, instabil. Jag kunde få fruktansvärda utbrott om till exempel min mamma, mina syskon eller någon frågade vad det var som var fel. De visste ju att det var någonting som var fel, men de fick liksom inte det bekräftat förrän jag hade min, eller vår första husrannsakan hemma. Jag var inte så gammal, jag tror jag var 16. Då fick de mig bekräftat att jag verkligen höll på med droger. De visste inte heller om att jag höll på med sprutor förrän de själva hittade kanyler och pumpade och verktyg i mitt rum. Alltså det sista halvåret innan jag åkte iväg på behandlingshem, inte behandlingshem, alltså jag har varit på behandlingshem, men det sista jag var på det har varit familjehem, för att dels för att jag inte tycker om behandlingshem, för att det sitter liksom 20 personer med samma problem. Det finns ju bara en sak att prata om, men det triggar bara igång varandra och jag tycker inte om behandlingshem. Jag åkte iväg på, alltså det var väldigt destruktivt och jag höll på som mest det här sista året innan jag åkte iväg. Det var ju liksom det mesta, det var tabletter, det var metadon, det var Subutex, fentanyl och löste upp och slå i oss, det var heroin, det var tjack, det var alkohol, alltså blandmissbruk helt enkelt. Jag förlorade så mycket vänner och hela min familj. Det var ju väldigt hårt. Till slut blev jag ovän med hela min familj. Det var ju väldigt dramatiskt också. Jag blev ovän med mina närmsta vänner. Till slut så var jag så långt nere i skiten att jag inte ville leva längre. Jag visste att man, alltså att man skulle dö om man injicerade kobakin. Så jag gjorde det. Det är väldigt jobbigt att prata om. Så jag får avbryta lite ibland, men jag sköt ju då i med det här. Jag har ju inget minne själv från den här dagen. Det är väl bara vad det är, men jag har fått lite återberättat av min mamma. Jag hade tydligen skrivit något skumt sms till henne. Precis, antagligen innan jag gjorde det här. Och hon hade nyckel till min lägenhet. Dels för, alltså jag har haft självmordsförsök tidigare. Jag har haft självskadebeteende och uttalade suicidtankar förut och så. Hon hade nyckel till min lägenhet i alla fall. Och hon hade kommit in där och då låg jag i sängen. Med sprutan var fortfarande kvar i armen. Stansen var fortfarande också kvar i armen, men jag hade inte fått i mig, alltså det jag skulle få i mig, utan jag hade tuppat av innan. Och hon hittade mig i alla fall där, medvetslös. Jag andades inte när jag hade puls. Nästa del så kommer jag berätta om när jag vaknade upp på intensiven. Alltså man ser sina anhöriga i ögonen efter en sån sak. Alltså jag har tagit överdos och sånt innan, men just efter det här då. Jag kommer att berätta varför jag slutade. Varför jag inte vill återvända tillbaka till det livet eller äldre. Alltså, i missbruket, alltså de flesta i alla fall som jag umgicks med och mig själv. Så kan jag säga att alltså, man är så pass jävla känslokall så man skiter fullständigt i folk som egentligen vill dig väl. Man struntar i sin familj. Man måste ju alltså hela tiden kolla sig över axeln i väntan på att en kniv ska komma från kanske den som du trodde var din närmsta vän. Inte fanns jag var drogfri förstår jag ju egentligen hur mycket man sabbar. Hårtens familj, vad de har gått vidare. Hur mycket jag har förstört för mig själv och hur mycket jag ångrar och vad jag har missat.
har jag gått miste om och som jag aldrig kan få tillbaka igen. Men ljuga är alltså för att klara sig om vardagen. Alltså jag tror aldrig jag kommer bli någon Svensson eller någonting. Jag kan inte tänka mig som någon Svensson. Men jag kan i alla fall berätta just hur mina tankegångar förändrades när jag under jag satt på kontaktsvård då. Jag kan berätta hur nedtryckt man blir av myndigheter på grund av att man har en missbrukarstämpel. Alltså hur man blir sedd på institutioner och behandlingshem för att ha en missbrukarstämpel. Det är alltså du blir bokstavligt talat behandlat och sett som ett djur. Alltså bara för att man kanske är en svag människa. Allt som jag berättade innan som kan utlösa just något sånt här. Att man kanske har varit med om något traumatiskt. Det kanske har hänt saker i hemmet när du var liten. Är man mindre värd som människa för det? Bara för att man har använt just något gift eller så. För att bedöva verkligheten. Är man mindre värd som människa då? Alltså. Det finns en väg tillbaka. Det gör det. Det finns hjälp att få. Det är bara det att man måste vilja själv. Är det någonting jag verkligen har lärt mig genom mitt missbruk så är det att du kan inte hjälpa någon som inte själv vill bli hjälpt. Utan personen måste själv vilja sluta. För det går inte annars. Och har man själv bestämt sig för att man ska sluta så kan man sluta. Det är bara att se fan på det. Jag ska berätta hur jag gick tillväga och alltihopa. Alltså vägen tillbaka, den är inte rak. Det är ingen som har påstått och det är ingen som kan säga det heller. Det finns ju liksom både med och motvind som precis för vilken människa som helst. Men en normal människa kanske inte tar till droger för att de har en dålig dag. Som en före detta missbrukare funderar på att göra eller som en missbrukare då gör. Alltså när jag har mått dåligt i mitt missbruk då har jag ju bara tryckt i mig ännu mer. Och det är ju egentligen det sämsta man kan göra för att då mår man ju bara ännu sämre. Men till exempel mina vänner mådde dåligt. Jag hade ju liksom inga vänner som jag umgicks med så speciellt som inte höll på. Om de till exempel mådde dåligt så det var ju liksom inte att vi satt och pratade om det utan då tog man ju till droger istället. Eller gjorde någonting för att man skulle må bättre. Men jag lät mig nu att det är det sämsta man kan göra.